Hej, mitt namn är Therese Lyckenvik. Jag står här med min kollega Stina Linge. Tillsammans med vår andra kollega Jenny Gerum så driver jag Top of Life. Och det här är ett projekt eller startup som vi driver som en del av vår utbildning på Chalmers entreprenörsskola. Vi har sett att det finns ett behov av att samla de aktiviteter som erbjuds för pensionärer på ett ställe på nätet. Vi vill då skapa en digital marknadsplats för det lokala utbudet av aktiviteter för pensionärer. Vi läser på Chalmers entreprenörsskola, affärsutveckling och entreprenörskap. Men har tidigare läst dels teknisk design som jag har läst. Jenny har läst ekonomi och marknadsföring och Stina har läst teknisk fysik. Så att vi har ett team med en väldigt bred kompetens. Under september, oktober och november har vi varit ute och träffat massa pensionärer och identifierat att det finns ett behov av den här lösningen. Tack så mycket!